Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Vi är nya här, hej, jag heter Susanne och gör lite olika sorters virus, bland annat kalenderöppningar, hals, vloggar, pysselvideos, sångvideos, recensioner, smakvideos med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så ska jag bli jätteglad. Och det är en bonusvideo, det är måndag idag. Jag säger så därför att vanligtvis brukar jag ladda upp videos på tisdagar och torsdagar. Men eftersom som sagt det är adventskalendersäsong så behöver jag göra lite extra videos också ibland. Det blir liksom bra ifall jag gör det, för det är ganska många adventskalender som jag videor jag behöver få upp på min kanal. Det här är då som sagt då en ny adventskalender-unboxing då. Och den här gången hade jag tänkt att unboxa denna adventskalender. Det är Kinders chokladadventskalender. Jag köpte den här på ICA i morse när jag passade på mig att jag handlade mat. Den här kostar då 76 kronor. För en adventskalender rent allmänt så är det billigt, men för just en sån här adventskalender så är det egentligen, eller ja, hyfsat billigt, men ja, men ändå ganska mycket pengar ändå när det gäller just liksom godis och choklad, eftersom när man köper sådana produkter så vill man ju gärna betala bara liten peng kanske. Men i alla fall, jag tror att den här finns på normal också, men då är den faktiskt lite dyrare tror jag. För jag får mig att jag har sett den här på normal också, men i alla fall. Och det är 24 dagars då. Så vi börjar med nummer ett som vanligt då. Och innan jag öppnar den så, i alla adventskalender-unboxing-videos så har jag min korg där jag lägger blickarna under videons gång. Och sen i slutet av videon gör jag en form av sammanfattning där jag visar allt som kommer in i kalendern. Och sen så har jag också i beredskap min pincett. Ifall luckorna är knepiga att öppna. Om det är som den här då, klassiska utseendet med luckor som man måste riva upp. Den enda adventskalender i år som jag öppnade som inte hade ett sånt här klassiskt utseende, det var te-adventskalender som jag öppnade. Pucka te-adventskalender. Om ni inte har sett den adventskalenderboxen får ni gärna gå och se den efter att ni har sett den här. Nu börjar vi. Jag ska börja utan pincetten får vi se hur det går. Annars tar jag hjälp av den om det skulle behövas. Nummer ett ska vi ha då. Nummer ett har vi här nere. Där kommer tidningen vara då miniformat på. Det är så det brukar vara om det är egois eller plan. Jag har inte ätit jättemycket choklad från Kinder. Jag bara äter så här Kinderägg liksom. Det är egentligen den enda choklad jag ätit från det märket. Här har vi en liten gullig liten Kinder mini bar om man säger så. Jätteliten. Och lucka nummer ett. Lucka nummer två. Ja, alla luckor är stort sett ganska små så, förutom den sista då. Lucka nummer tre var där, fem där. Där har vi två. På granen här. Nu var det rätt att öppna den här klockan, så det är jag jättetacksam för verkligen. Har vi en till sån där mini, men det här kanske är någon annan smak eftersom den har en annan färg på förpackningen. Jag vet inte om det betyder något speciellt, men den ser ut så. Den ser ut som den förra fast det är annan färg liksom på sidorna. Det var lucka nummer två. Lucka nummer tre såg också. Det är här i kanten här på tomten. Ska vi se här. I lucka nummer tre. Annan färg på förpackningen också. Kanske också en annan smak som sagt. Jag tror att det kan betyda någonting. I lucka nummer tre. Det kan vara lite olika smak kanske på chokladbitarna här inuti. Det är vad jag tror i alla fall. Lucka nummer fyra är här nere. I lucka nummer fyra då har vi en exakt likadan som det var i lucka nummer ett. Det är en blå förpackning. Lucka nummer fem så har vi också det här uppe i hörnet. Och det var lite mer sån här B-förpackning, tror jag.
Så det här är liksom mumsbitar. Alltså som att ta en mumsbit typ. Lucka nummer 6 ska vi ha nu då. Vad har vi den då? Där har vi 6. Där. Och tomtens fötter. Åh, den var en liten annorlunda i alla fall. Den var lite större också. Oj, svårt att få ut. Vi ska se. I lucka nummer 6 då har vi en liten jultomt. Nej, inte jultomt. Snögubbe menar jag. Det var lucka nummer 6. Lucka nummer 7 ska vi ha nu då. 7 här uppe. Det är en sån här liten bit igen antagligen. Då. Det är en sån här pyttel liten lucka. Ja. Men det är en sån här brun förpackning ändå. Eller röd kanske. Lucka nummer 8 ska vi ha nu då. Lucka 8 är här nere. På den nedre raden. En blå förpackning igen. Nummer 8 var det. Nummer 9 ska vi ha nu då. 9 har vi här. En sån här beige förpackning. Nummer 10 då. Nummer 10 är här nere i nallebjörnen här. Och på nedre delen av granen. Det var en sån här brunröd förpackning igen. Ursäkta, det är min astma. Nummer 11. 11 har vi precis ovanför här. Nummer 11, en sån här blå förpackning igen. Nu ska vi ha nummer 12. Nummer 12. Var är du då? Här är vi 12. Snett nedanför här. Och nummer 12 har en sån här julaktig förpackning igen. Nummer 13 har vi precis ovanför. På typ mitten av granen här. Sån här brunröd packning igen. Nu ska vi ha nummer 14. 14 har vi här uppe. Närheten av stjärnan här. En sån här blå förpackning igen då. 15 ska vi ha nu då. 15 har vi här nere i ena hörnet. Nog tyvärr lite upprepning här. Det är en sån här gulaktig förpackning igen. Nummer 16 har vi här uppe precis i texten. Det är en bit av stjärnan också. En till sån här brunrödaktig förpackning då. Bit. Nummer 16 och 17 ska vi ha. Det är väl här nere i andra hörnet här. Sån här blå förpackning. Tycker det är lite snålt med liksom bitarna med tanke på att den här kostar liksom 76 spänn. Men det är bara vad jag tycker. Så. Men det är ändå. Jag uppskattar i alla fall att den här. Nej men gud. Ja nej. Jag uppskattar ändå att den här kalendern ändå har ett ljuvligt motiv. Det är en trevligt. 18 har vi här uppe. Ena hörnet på här uppe. Den här ljusare förpackningen, så här beige-gulaktig. Och så nummer 19, det är på tomten. En till sån här brunröd förpackning. Och nummer 20 då, vad har vi nummer 20?
nummer 20. Längst upp. På andra halvan av texten här. En sån här blått packning igen. Nummer 21. Det här borta vid jordgloben här. Ja, det är sån här gulaktig beige packning igen. Två. Sorry, det finns inte så mycket att säga liksom. Tyvärr. Nummer 22 har vi här nere på pingvinen här. Som sagt, upplevning. Sån här brunaktig förpackning. Jag vet inte om det betyder något speciellt att de är olika färger. Sådär, men jag hoppas att det kanske är lite olika smaker då kanske. Nummer 23 har vi här nere, ekorren. Där. Hoppas att ni ser där. En sån där gulaktig förpackning. Och nummer 24 har vi mitten här. Den är lite större den luckan, så vi får hoppas att den är någon rolig form att förklara för den. Men titta! Nummer 24, det var en rolig form i alla fall. Jag vet inte vad jag ska föreställa. Jag föreställer någon liten pojke. Och det var Kinder Choklad Adventskalender 2021 öppnad. Ska vi säga, ja, det enda som var liksom andra former i stort sett, det var ju den här snögubben och den där pojken då, format som en pojk. Allt annat var ju liksom bara, det var inte jättemånga variationer på färger på de här förpackningarna. Det var egentligen bara tre färger, så det var faktiskt typ flera gånger om, så det var lite urtjatigt kanske, men De varierar tyvärr inte jättemycket just i chokladens kalender, men det här är de tre färgerna som de liksom la på förpackningarna i de flesta av luckorna då. Så fick jag liksom multi av dem, om man säger så. Så det är inte så mycket att visa, men ja. Det är de mest av. Så att, vad tycker jag om den här danskalendern? Ja, med tanke på att den kostar nästan 80 spänn så tycker jag det kunde varit lite mer variation liksom på formerna kanske på bitarna liksom, typ så här, kanske lite mer olika så här liksom, typ som en tomte eller i betyg 1-5 så ger nog den här chokladdanskalendern en 3-5 tror jag, för den är okej, men jag har ju sett bättre liksom adventskalender som har liksom godis och choklad i sig liksom. Så att den är okej. Och den är ju ändå hyfsat prisvärd, säger så. Men det finns faktiskt billigare chokladadventskalendrar kan jag säga, så att man kan köpa fler liksom. Men det var det jag tyckte om det, och om ni tyckte om den här videon så tryck tummen upp. Kommentera något snabbt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och ni kan trycka också på notisklockan här nedanför. Så får ni en notifikation varje gång jag lägger upp en ny video på YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Och följ gärna rekommendationerna / restriktionerna. Håll avstånd, tvätta händerna noga ofta. Eller ta handsprit om ni inte har möjlighet att tvätta händerna. Bär gärna munskydd när ni går ut. Och smörj in med solkräm och drick mycket vatten, för det är också viktigt. Ni får jättegärna följa mig även på Instagram och TikTok. Där uppdaterar jag varje dag. Och här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Så syns vi imorgon igen tisdag med nya videos. Beroende på om jag orkar göra en eller två. Det här var som sagt bara en bonusvideo som jag ville göra. Och ja. Vad som jag ska säga. Jag älskar jättemycket och var snälla mot varandra. Visa respekt för varandra. Och var försiktiga när ni går ut och såna saker. Och så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då! Ha det bra!